remain. Darling, don't go, please don't give this up. I wanna hold you, forget about history. I wanna be in your tomorrow. Hej! Nu har jag äntligen lyckats baxa in vår husvagn här på Ramsvik camping vid västkusten. Och anledningen till att vi är här, det är för att det är en väldigt stor dag imorgon. Det är nämligen hummerpremiär. Hummerpremiären har något nästan religiöst över sig om man kommer från västkusten. Och här, från Ramsviks camping, får vi följa den från första parkett. Campingplatserna och de söta västkuststugorna ligger nämligen precis vid vattnet. Så gillar du vattenaktiviteter och natur så passar det här dig perfekt. Eller om du vill ut och fiska hummer för den delen. Nästa dag går jag upp tidigt. Eller nej, det är fortfarande natt för mig. Jag ska nämligen hjälpa bröderna Mård som varje år lägger ut tinor på hummerpremiären. Men då är det de tinorna jag agnar. Det är min hummer då. Eller? Deal! Det här är en årlig tradition. Klockan 07.00 den första måndagen efter 20 september får man lägga ut hummertiner. Och de här fiskarna är ute i god tid. Vi kommer tjäna många humrar på det här fettet. Och enligt Mårdbröderna får man inte säga lycka till. För då riskerar man att jinxa fisket. Kör hårt och inte lycka till då. Skitfiske på er eller? Hejdå, ha det bra! Och nu ska de alltså iväg och lägga i hummertinerna nu på morgonkvisten. Så får vi se vad som händer imorgon när vi ska ta upp dem. Alltså, klockan är lite för tidigt för mig. Men det första jag gjorde var att jag tog med mig en kaffe ner till bryggan här. Så det är okej nu. Men det skulle inte sett mig för en halvtimme sedan. Det är lite för tidigt. Eller ganska mycket för tidigt faktiskt. Ja, jag gillar ju min skönhetssömn. Medan armaden av fiskebåtar lägger i sina tinor beger vi oss till Grundsund för att testa på havskajak. En havskajak är helt enkelt en kajak som är byggt för öppet vatten, som hav. Och den har gott om packningsutrymmen där man får plats med campingutrustning eller mat. När man paddlar här, man känner ju som att man är verkligen så liten i den här fantastiskt maffiga och mäktiga naturen. Den jag fått äran att paddla med idag är Kristina. Och hon kan allt om havskajak. Och kolla här. Hela kusten är full med hummertiner. Eftersom det är faktiskt hummerpremiär idag. Att paddla kajak är som en blandning av segling och simning tycker jag. Man är ju ändå i en båt, men man får det här mysiga kluckande ljudet som kommer när man simmar. Man är liksom mitt i naturen. Och man får en känsla av hur liten man faktiskt är. En annan fördel med de här små båtarna är att man kan lägga till nästan var man vill. Men du, det var bra planerat med lunchen här ute. Ja, du menar när man tittar där inne, ja. Ja, precis. Ja. Det är ju så ju längre ut man kommer desto ljusare brukar det ju vara. Om du skulle förklara för någon som aldrig någonsin har paddlat kajak här på västkusten, varför skulle de göra det? Det ger ju en fantastisk naturupplevelse. Och sen så mår själen bra. Det räcker ju egentligen, va? Det gör det. Ja. Men vad säger du? Ska vi paddla hemåt? Ja, mätta och mot det där. glada. Ja, vi kan ju ta en liten omväg kanske. Ja, vi gör det, va? Stay still for a second. If then I gotta change, just another daydream, picking up an ice cream. Oh, it's just a lovely country. Look how the queen scream, quiet as a sea. One more step with me for the wifey. Shit, vad kul det här är! Men nu saknar man allt sin lilla familj. Ja, var bor krabban tror du, Evelyn? I havet där? Som en typisk västkustfamilj så ska vi idag fiska krabbor från campingens brygga. Och jag ser en krabba! Jag ser en krabba! Där! Det är sjöstjärnan.
Och det var så... Gud, vilket bra kast. De var fest när nere, Evelyn. Räkfrossa. Nej. Och ta din hoven. Här vet du. Här kommer den. Kommer hoven dit. Inte skada sig. Här kommer den. Den är ju superstor! Titta! Att fiska krabba är busenkelt. Allt du behöver är en klädnypa i slutet på ett snöre och något att agna med. Och man kan undra vilka familjer tycker det här är roligast egentligen. Det är jätteroligt. Det är du, va? Efter att hela familjen har övat fiske från bryggan så åker vi till Resö utanför Strömstad. Och nu ska vi hela familjen med på båten och dra upp några tiner och hoppas verkligen att vi får hummer. Är ni pepp eller? Vi fångar hummer. Ja! Vi hänger med på ett hummersafari. Det betyder att vi drar upp ett visst antal tinor och det bästa av allt är man får behålla humrarna. Här, känner på mig, här hänger alla humrar. Är det den vi ska ha? Nu kommer den, nu kommer hummen. Det pirrar lite i magen faktiskt. Mamma tror att det finns humrar här. Om det finns! Säkert 15-20 stycken när man tänker på hur tung den är. Det är en hisnande tanke att för bara några timmar sedan såldes den första hummen för 20 000 kronor. Att jag alltid får de tunga tinerna. Jag känner stödet och pressen från familjen. Så dottern är bak och skriker öka. Känns ju bra. Krabbor! Fördömda krabbor! Jättemånga! Jäkligt tunga krabbor också. Kommer det någon krabba i tinan så vill ingen hummer gå i. Så att, och nu fick vi i 2 krabbor så är det klart ingen hummer vill gå i tinan sen. När det redan är 2 krabbor i tinan. Synd. Jag älskar Evelyns fascination för alla krabbor och sjöstjärnor som plockas upp. Även om hennes föräldrar hellre skulle vilja ha en 20 000 kronors hummer. Men det finns fler tinor att plocka upp. Jag tycker att det är supermysigt att kunna vara här med hela familjen och kunna visa Evelyn västkusten. Något som både jag och Jonas är uppväxta med. Även om vi drar upp tina efter tina utan en enda hummer. Här kommer den. Så nu kommer vi till sista tinan så vi får verkligen hoppas på att det blir hummer i den här. Och ja! Det är någonting! Kolla! Och titta vilken fin! För att man ska få behålla hummen så får det inte vara en rombärande hona och den måste vara minst 8 cm över skalet. Vilket den här klarar! Yes! Börjar slå med svansen, ser du? Med stjärten. Vill du hålla den pappa Jonas? Vi är jätteglada att vi i alla fall fick en hummer. Så nu tar vi oss tillbaka till bryggan. Och nu är det helt enkelt dags att koka hummen vi fick upp. Hej då, vi ses snart. Att koka hummer är ganska enkelt egentligen. Man kokar den i rikligt saltat vatten, saltar en havsvatten, tillsammans med dillkvistar och öl om man vill. Pixpax den största klon. Koktiden beror lite på hummens storlek. Sen är det bara att servera med lite vad man vill. Men bröd, aioli och räkor är säkra kort. Och öl. Vilken lyxrestaurang det här är. Färskfiskad hummer och en otrolig utsikt. Skål! Hon käkar havskräftor nu på... Ja. Men det är jättegott, men det här är ju godare. Vi paddlade kajak med Kristina Ingemarsdotter från Balanspunkten i Grundsund. Och vi fiskade hummer med Selin Charter på Resö utanför Strömstad. Under vår vistelse bodde vi på Ramsviks camping och stugby.